Vad säger du om det, Jan-Ove Hellström? Det här, är Jesus Guds son på det sättet för dig? Ja, jag ska bara säga så här ungefär, att tror man att det överhuvudtaget finns någon andlig verklighet utöver den materiella, så tycker jag inte att detta är något stort problem. Tror man inte att det finns någon andlig verklighet överhuvudtaget bortom det materiella, så satt ju inte vi här. Nej, men måste det inte också vara bortom förnuftet i så fall? Jo, finns det bortom det materiella, så dit jag räknar förnuftet, så är det bortom det också. Och apropå det, så skulle jag vilja ta upp de där procentsiffrorna du drog till med, 16% och sånt där. De är ju helt ointressanta utifrån kristens synpunkt, därför att de här procentsiffrorna mäter vilken bild av Gud som vissa delar av svenska folket tror på. De talar inte om Gud så som han finns, som vi tror att han existerar i sig, utan den mäter de föreställningar som svenska folket har om vem Gud är och hur han kan se ut. Och i vilken utsträckning de tror på dem. Säger du att Gud är en farbror som seglar runt där molnen, eller alla de andra klyschorna om Gud som du känner till, då skulle inte egentligen ingen i kyrkan heller tro på Gud, utan Gud är någonting som är mycket större och bortom allt det där. Säger... Jag lägger till en sak som för mig personligen är oerhört viktig. Min bild av Gud, ja, det är bilden av Jesus. Han som levde, led, dog och uppstod. Genom hans liv har jag fått ett ansikte på Gud. Ja, är det så? Tror du alltså blint på att Jesus dog och uppstod, alltså fysiskt uppstod, att detta då också obegripliga, teoretiskt obegripliga, hände? Ja, det gör jag. Och det är inte bara tror, antar, utan det är något jag lever i. Och att Kristus uppstod, det betyder att är levande. Inte en gång för länge sedan stod upp, utan är levande. Är fortfarande det, levande och ja. Är fysiskt. Jesus uppstod fysiskt. Det var ingen skendöd, det var ingen missuppfattning, utan Jesus dog verkligen och uppstod. Ja, och på den här punkten, precis på samma sätt som när det gäller frågan om Jesu födelse. För mig är det ingen sån där teknisk fråga som jag måste grunna fram och baklänges på. Utan det hänger samman med min grundtillit till denna Gud, större, avsevärt större än mitt lilla förnuft. Jo, men det kan man väl acceptera. Men om någon vill in i detta då, är det här man måste tro på då, Björn? Jag måste tro på, naturligtvis inte, man närmar sig den här trostraditionen som vi bär på, utan det är klart att det finns ett väldigt öppet rum för att komma in i, men i mitten bevarar vi den här traditionen och tror också själva på det. Men jag tänkte bara på när du förde in där på spåret att det här nu då kanske kunde vara oförnuftigt och så kanske i varje fall jag vill säga att så enkelt är det inte för mig, och det antyder väl Jan Arvid också, att om man inte räknar bara med en materiell och i den meningen påtaglig dimension utan också en andlig, så är det inte så att det strider mot förnuftet att använda det ordet. Och så är det då inte för mig. Utan för mig är det relativt både förnuftigt och begripligt att räkna in den dimensionen också. Får jag fråga in också detta med tro? Ett försanthållande, ja, det är det väldigt hög grad frågan om. Men det är ju bara en del av att beskriva ett liv i tro. En personlig relation med allt som ligger i en relation med spänningar och konflikter inom mig. Och jag skulle säga en slags tröstlöshet ibland och en väldig energi och dynamik i den här. Men det här, ni är alla inne på att man kan acceptera detta även utifrån förnuftsgrunder. Mm. Här sitter nu professorer, två stycken före detta, och akademiker. Ni är väldigt lärda män alla tre. Och i de miljöerna är det väl inte precis tron som är den mest förhärskande i universitetsvärlden, utan det är just fakta, bevisen, sanningen. Ja, och till detta med saklighet så har jag också, och det har blivit tydligare i vetenskapssamhället, att väldigt mycket utav det vi kallar sakliga skäl, det är rimlighetsståndpunkter. Jag skulle vilja lägga till där om jag får bryta in att
ju mer man vet, lär sig om vetenskap, ju mer ödmjuk blir man ju inför de stora sammanhangen i tillvaron. Ju mer du vet, ju bättre vet du hur lite du vet. Det är ju en självklarhet. Och jag vet mycket mindre nu än när jag började läsa teologi i Lund för en förfärlig massa år sedan. Ja, men sen har du varit i Uppsala på Hedenius gamla universitet till exempel. Är det lättare idag att hävda en sån här ståndpunkt då som akademiker? Att kombinera så att säga, oförnuft och förnuft på detta sätt? Jag tror att det gör en märklig skillnad mellan akademiker och icke-akademiker. Det finns ingen skillnad mellan akademikers trosliv och känsloliv i förhållande till förnuftsliv jämfört med andra människor. Utan snarare de som har arbetat mycket med teoretiska och vetenskapliga frågor, de lär sig förhoppningsvis en viss ödmjukhet inför de stora sammanhangen i tillvaron. Och vet, precis som Lars Eckerdal sa, hur kort förnuftet räcker och att ungefär där förnuftet slutar att fungera, där börjar ju verkligheten djupna. Det och i det finns det utrymme då för att Jesus föddes på detta märkliga sätt, för att Jesus dog och uppstod och att han lever nu, det är det du säger? Ja, det är ju en självklarhet utifrån det perspektivet, men vad du gör, Sivert, är att du vänder på perspektivet och du tar upp en sorts detaljyttringar i ett stort helt och börjar med att fråga om detaljerna. Ja, fråga om grundperspektivet. Är ju, hur viktigt är det att tro så här då som du gör? För att säga att jag är kristen, måste jag tro så då? Ja, det är en konsekvens av att man är kristen. Det, den här gamla diskussionen om hönan och ägget börjar inte med resultaten utan börjar med orsaken och de stora sammanhangen. Vi lever i en tillvaro där de andliga sammanhangen är stora och obegripliga. Mm. Och går du in i det tänkandet, då är det andra resultat av det tänkandet, och då är det inte särskilt komplicerat. Jag ska väl gå och steg vidare med Björn här, för att du har varit då missionsdirektor, det vill säga du har velat att andra människor ska möta kristendomen. Mm. Om du själv hade varit född i Indien till exempel, hade du då varit hindupräst till exempel? Eller? Det är mycket möjligt, jag har spekulerat över det flera gånger faktiskt, och det är ju så naturligtvis att många människor utövar ju sin gudstillvändighet i den kulturform och i de sammanhang som man föds, så är det naturligtvis. Spelar det då någon roll var man hamnar någonstans, eller är det bara en tillfällighet? Jag kan lika gärna hamna och bli kristen och biskop så småningom, eller också hamna i Indien och bli hindu? Och... Ja, så skulle jag då inte vilja uttrycka. Nej, men jag har ju då naturligtvis för personlig del inte bara valt att leva som kristen här, utan också ju själv arbetat i Indien och funnit alltså anledning värt att försöka erbjuda den här trostraditionen, det här sättet att se på hur man når Gud, så som vi då lyfter fram den i den kristna tron. Och jag tycker då att det är värt att försöka övertyga andra om. Mm. Imorgon, då, eller när det här programmet sänds, då kommer ni att ha sådana här kors hängande om halsen som en slags nästan tydligt bevis på att nu gäller det att hålla det ni lovar i den här invigningsgudstjänsten. Och där får ni svara ja på frågan, eller på budskapet, att ni ska tillse att Guds ord blir rent och klart förkunnat. Mm. Den frågan får ni om ni är beredda att göra. Då kommer du att säga ja. Ja, visst. Och har sagt ja då när det här programmet sänds. Ja. Vad betyder det då i förhållande till andra religioner? Är det att kristendomen står, så att säga, i en särställning i förhållande till andra religioner? Ja, det tycker jag att man kanske kan uttrycka det så. Det är särskilt som vi var inne på förut, det här med Guds uppenbarelse eller framträdande i den här vandringsmannen Jesus från Nazaret. Och det är ett erbjudande till världen att komma nära Gud på ett enkelt och tydligt och öppet och inbjudande sätt. Att komma till Gud genom Jesus då? Ja, just precis. Precis. Gäller alltså för dig och för Svenska kyrkan missionsbefallningen som en absolut norm? Ja, precis. Därför att du tog fram själva korset här. Det är ju då symbolen, tecknet för den yttersta hemligheten i den kristna trostraditionen. Att Gud var i Kristus och inte bara var i och framträdde, så att vi vet vem Gud är så långt det nu är möjligt för oss människor att förstå det, utan också att vi vet att han är på vår sida i den djupaste smärtan. Det är korset, det är mysteriet, hemligheten. Men betyder det att du säger att du säger inte, du kan lika gärna bli muslim eller du kan lika gärna bli hindu som kristen? Nej, jag säger inte det, men jag är naturligtvis medveten om att i andra trostraditioner att det finns en
inte bara en möjlighet utan för många en väldigt påtaglig känsla av att leva i en gudstillvänd, komma i en gudsnärhet också. Men detta är den, på ett sätt både den enklaste vägen men också den väg som ger en möjlighet att förstå den innersta hemligheten i Guds mysteriet. Mm. Vi ska lämna de här. Får jag ta upp det där med korset lite, Sivert? Ja, väldigt kort. Jag tänkte att det skulle bli lite praktiska om kyrkan och staten. Ja, men när du ändå tar upp korset så får du finna det att vi får prata om. Det står ju för ett gammalt, det här korset, det står ju för en gammal kristen term som vi brukar kalla för försoning. Och ytterst betyder det ju att Jesus försonade världen, det vill säga oss med sig själv. Att vi blev försonade med den gudomliga verkligheten med Jesus själv. Men korset betyder ju som försoningstecken oerhört mycket i dagens oförsonade värld. Mm. Och jag menar att försoningen är ett nyckelord idag. Det är ett gammalt och förlegat och kanske laddat ord. Men världen är ju söndersliten av krig och skit och elände och den behöver ju försonas. Och det är för mig korsets, ett innebörd för korset. Naturligtvis att Jesu försoning är det centrala, men att den får konsekvenser så att världen kan bli försonad, att vi människor som är så oförsonliga mot varandra kan försonas, att våra ständiga gräl i samhälle, i kyrka och så vidare kan få en försoning i det här korset i Jesus, och att också alla oförsonliga drag inom oss själva kan försonas i detta korset. Så det symboliserar ju en total syn på hela tillvaron. Det här korset, det drar oändligt långt. Och i det ligger då korset som tecknet för detta att Gud är en Gud som finns i det svarta, i det mörka, i det svåra. Och att undret inte bara en gång för länge sedan skett om ett liv som växer fram ur döden. Utan att detta under är något som faktiskt pågår hela tiden. Det är ju ett under att försoning faktiskt pågår. Men vad jag undrade över ändå var hur exklusivt ni ser då på detta. Om inte denna försoning, denna möjlighet och detta möjlighet att nå Gud och försoning också finns i andra religioner. Det är ju svårt att svara på det så här hastigt. Men till dels så är det naturligtvis så. Men den fulla försoningen med Gud och som ger en människa en möjlighet att verkligen ha tilltro till Gud, tilltron att han finns med oss och både som individer och som samhällsgemenskap i de, som du nämnde, svartaste, mörkaste, svåraste stunderna. Det är ett erbjudande som är värt att gå ut med. Mm. Ska vi lämna de här frågorna och lite grann komma in på Svenska kyrkans ställning. Det är en statskyrka. Och en övervägande majoritet av svenskarna tillhör denna kyrka. Det är bara några få procent som inte gör det. Det innebär också att regering och riksdag har fortfarande stort inflytande över kyrkan. Lars Ekerö, du tycker inte att det är lite genant att ha blivit utsedd till biskop utav politiker? Får jag börja med en sak, du säger att den är statskyrka. Jag vill säga det på ett annat sätt. Den har blivit statskyrka. Detta skedde 1982. Alltså, i nutiden har detta skett och det betraktar jag som en orimlighet. Det, lyckligtvis vet jag många med mig tycker att det är politiker som utser biskopar. Det är ju en konsekvens av detta system. Sen tillhör jag dem som inte alls tror att bara det vore kyrkopolitiker som utsåg biskopar så skulle allt vara annorlunda. Jag menar att också kyrkopolitiker kan fatta beslut som man kan diskutera och tycka illa om. Nu är det skönt att ha en regering att skälla på istället. Du kanske rent av har sina fördelar? Ja, på ett sätt. Så vi har alla som människor så har vi alltid behov av att ha någon syndabok. Gärna en som är långt ifrån. Men jag tolkar ändå en del i det du säger som en slags kritik mot systemet. Att det är inte det här systemet du egentligen vill ha. Du vill ha något annat. Jag menar ju förr dess bättre ska den nu pågående, den pågår processen med relationsförändring mellan Svenska kyrkan och staten. Men jag menar att den ska skyndas på. Och det handlar om för mig något väldigt viktigt, nämligen att kyrkan blir tydlig som kyrka. Och vad kyrkan står för. Det, i själva det här
anakronistiska systemet. Alltså något som inte stämmer med vår tid. Det är ett faktum att i det svenska samhället är det väldigt många som inte alls hör till Svenska kyrkan. I det här samhället så finns det sedan länge flera kristna kyrkor och samfund. Varför ska en utav dessa kyrkor vara etablerad på ett speciellt sätt? Det är en historisk relikt. Mm. Och en sån relikt tjänar ingen på. Ja, i huvudsak tycker jag det. Sen tycker jag att den hela kyrka-stat-problematiken är överdramatiserad, för att det är ju som Lasse säger att allting är på väg redan att ske och alltid, det är bara en fråga om tid. Jo, men ni har ju inte er frihet, ni kan inte fatta ens religiösa beslut som att utse biskopar själva. Är det ett religiöst beslut? Det borde väl ändå vara vem som ska leda kyrkan. Ja, vi kan fatta ganska många beslut själva, sen delar jag Lasses uppfattning i princip, men jag tycker alltså den är överdramatiserad. Jag tror inte att det fåtal relationsförändringar som kvarstår kommer att förändra så väldigt mycket av kyrkans religiösa liv. Vi har väldigt stor frihet, vi har fina möjligheter att arbeta själva. Det tror jag också, men vad jag menar, och det är för mig en väldigt viktig punkt, det handlar om kyrkans ansikte utåt och utåt mot de som inte delar kyrkans liv, och de är många. Varför ska vi gå med en konstig reklam utåt? Mm-hmm. Ja, hur ska det här frigörelsen ske då? Ska ni bli en helt fri kyrka med alla banden borta från staten? Helt fri, det finns ju ingen möjlighet. Nej, helt fri finns ju ingen möjlighet, som sagt var, i varje land där en kyrka på det här viset är rikstäckande och dominerande, så måste naturligtvis finnas speciella överenskommelser med staten, så ser det ut på alla. Handlar det mest om ekonomiska frågor? Det kan vara frågor, ekonomiska, och på vilka sätt de olika lagar och så som ska finnas är balanserade mot varandra. Men jag tror själv också att det kommer att ge sig av sig självt att de få punkter där vi har en, som vi då kunde kalla en mycket tydlig statskyrklig förbindelse, att den ganska snart av sig självt upphör på något sätt. Men däremot så finns det ju uppenbarligen bland folk i allmänhet en mycket, mycket stark känsla av att vi på lokal nivå ska bevara en gemenskap mellan kyrka och folk. Ska dopet vara det som grundar medlemskapet i den svenska kyrkan? Får jag skjuta in en sak innan Björn svarar på den frågan? Detta med att bevara ett samband mellan kyrka och folk. Ja, det är ett mycket bättre samband än det som faktiskt finns idag eller saknas. Och då menar jag, en sån här relationsförändring, om den genomförs, då blir det tydligare vad kyrkan står för, och då finns det större möjlighet för goda relationer mellan kyrka och samhälle. Mm. Ska dopet vara det som grundar medlemskapet? Ja, medlemskapet, de där termerna här kan man använda på lite olika sätt, men det är klart att de som ska i full mening tillhöra kyrkan ska vara döpta. Sen har jag ju, som du antydde, levt mycket i missionssituation och vet att man måste ha mycket öppna linjer också för människor att få vara med på olika sätt, till och med kanske finansiellt stödja kyrkan utan att vara döpta. Men till kyrka i egentlig mening måste vi naturligtvis räkna de som är döpta och som då genom dopet har lovat att vara bärare av den här kristna tron. Det tokiga idag, Sivert, det är att den svenska kyrkan finns i svenska kyrkans egen lagstiftning. Finns ingenting som reglerar medlemskapet. Det ligger i den svenska statens religionsfrihetslagstiftning. Det är för mig en tokighet i själva, som illustrerar att vi har överlevt ett gammalt system. Och att det måste finnas en väg in i kyrkan, det tror jag vi är alla ens om. Men det som idag är tokigt, det finns inget som helst samband mellan medlemskap i Svenska kyrkan och dopet, som är enligt kyrkans egen. Men det borde det vara, menar du? Ja, självfallet. Vi ska lämna det och ställa en fråga till Jan Arvid här, nämligen. Nu har ni fått en pingstvän som kyrkominister, hur kommer det att gå? Jag är en duktig kyrkominister, så tror jag det går bra. Så det möter inget hinder. Då lämnar vi den frågan. Men jag vill gärna säga en sak. Nej, det hinner vi inte nu, därför att vi ska hinna med fler frågor, tänkte jag. Och i vigningen i domkyrkan så fick ni också uppmaningen, och ni svarade ja på, att ni skulle tjäna enheten i Kristus så att Guds kärlek blir synlig.
det vad som sägs i den här vigningsakten. Mm. Och det svarar ni ja på. Och då kan man fråga Lars Ekerdal, Göteborgs stift tycker ju inte precis vara något uttryck för den här kärleken och enheten. Hur ska det gå för dig? Hur det ska gå för mig, det vet jag precis lika lite som du. Däremot så vet jag, jag har nu under de 2 månader jag faktiskt har varit tjänst före vigningen, 2,5 månad, så har jag varit runt i stiftet. Och därför vet jag med säkerhet vad jag tidigare har trott. Nämligen att den här djupa splittringen det talas om, det är väldigt mycket en myt. Det finns mycket olika ståndpunkter inom stiftet, i Göteborgs stift, precis som i alla andra stift. Men det finns också en mycket uppriktig vilja på olika håll till att försöka leva sida vid sida och samarbeta. Och då växer ju också vänskapen fram, och ur vänskap också möjlighet att arbeta sakligt med olika slags skiljande ståndpunkter. Och för mig är det alldeles givet att det som binder oss samman, det är mycket djupare än det som skiljer oss åt. Ni kommer alla tre att viga kvinnor till präster, det är helt klart. Och därmed så finns det inget stift där detta inte kommer att ske. När får vi se den första kvinnliga biskopen? Detta är en mycket manlig samling. Alltså. Ja, det kommer naturligtvis. Jag skulle gissa på att det kommer med nästa stora generationsskifte med biskopar. Det har ju varit det nu när halva episkopatet har bytts ut. Nästa gång blir det väl så där om en 10 år det kommer en sån här, 10, 12, 13 år det kommer en sån här stor generationsskift igen. Vi går i pension. Ja, precis. Det är efter det. Och, då kommer det säkert att komma någon kvinna. En annan fråga, Jan-Arvid Hellström. Du har engagerat ganska mycket i debatter i samhället och skrivit böcker i hög grad i samhällsfrågor och debattartiklar och så vidare. Vad ska kyrkans roll vara i samhällsdebatten och i 90-talet och framöver här nu som profetröst? Finns det något sånt spår kvar i kyrkan egentligen? Ja, eftersom jag har grunduppfattningen som jag har sagt tidigare att tillvaron är i allt väsentligt av andlig natur, så måste ju det vara en linje som går igenom i kulturdebatt, samhällsdebatt överhuvudtaget. Och det är ju vår sak att se till det så att vi inte isolerar oss i något hörn, som den nya arkebiskopen av Canterbury sa om engelska kyrkan, utan att vi tar del aktivt av samhällsdebatten och ger vårt alternativ där. Men det är inte risk att just den här isoleringen är så tydlig? Men tar man den här vigningsceremonin i kyrkan, där hängs ni på inte bara korset utan en konstig mössa och konstiga men vackra dräkter. Det är ju pampigt och tjusigt och ceremoniellt och oerhört bedövande på något sätt. Och man kan ju då undra, är det så att ni helt enkelt har hamnat i hörnet i alla ritualer och så glömt det som är själva innehållet? Nej, det var ju du som sa hur vacker och högtidlig den här akten var. Det var inte vi som sa det. Men i och för sig håller jag med dig. Men det där med kulturdebatten, hur mycket vi får vara med i kulturdebatten, det är ju, bestämmer ju som du vet massmedia. Ja, men ni är ju här nu till exempel. Ja, frågan är, hur ska ni komma innanför eller bortom ritualerna, bortom det ytliga? Låt oss få vara med i den här typen av program som du låter oss vara med i nu och ge kyrkan röst i samhällsdebatten. Vi har inte fått vara med i samhällsdebatten på allvar sedan slutet av 1940 och början av 1950-talet. Jo, men då måste ni erkänna att ni har varit obegripliga, att ni har fört ett språk som inte människor har förstått. Det håller vi med om, och att vi måste lära oss ett nytt språk för att kunna tala om de här sakerna och hitta naturligtvis med bevarande av de andliga insikter som vi då kan få genom vår tradition. Men vi är ju inte i Uppsala domkyrka mer än en enda gång. Ja, vi kommer att kanske vara med på andra biskopsvigningar, men vårt dagliga liv består ju ständigt av möten med människor. Det är ju kanske få arbetsledare som rör sig så oerhört mycket ute bland människor. Men det här skulle politiker kunna säga också. Politiker, de möttes i det här valet utav en ny rörelse, en ny demokrati, därför att man tyckte att politikernas språk och uttryckssätt hade förfelats. Kyrkan har mötts av livets ord nästan på samma sätt. Vad ska ni göra då för att möta människor som tydligen inte kommer till det på den naturliga sättet? Det är massor av människor, Sivert, i alla möjliga vardagliga situationer. Det du efterlyser är att vi ska vara med i kulturdebatt och samhällsdebatt på ett högre riksplan och så vidare. Ge oss chans att vara det, massmedia, för du vet. Ja, men vad är då budskapet? Och vad är det ni vill säga då? Får jag lägga till en sak. Vi får aldrig hamna i situationen att vi är bortom ritualen. Riten är ligger i kyrkans hjärtpunkt, och det vi måste lära oss, det är att med hjälp av liturgin
kunna också gå ut och i det vanliga samhället leva som kristna människor. Och ritualen är en del av budskapet. Där har vi en oerhörd fördel framför politikerna, nämligen detta att vi har en oas med det som är det unika för kyrkan, nämligen att få dela evangeliet, gestalta evangeliet i liturgin och sen med det i ryggmärgen få gå ut och leva det vanliga livet. På måndag imorgon börjar er första dag att förverkliga detta. Tack för att ni kom hit. Tack.